1462 eller matematik 2C, 1370. Ett matematikprov för 840 elever redo, redovisades så här. Så ser ni den här godkända, underkända och samtliga. Hur många elever var godkända och hur många var underkända. Vi eh, kan börja med att titta på eh, hur många elever som, är, som har tagit så jag ska använda G och U, godkända elever plus underkända elever. Det är 840 stycken elever finns i den. Så jag kan nämna den som ett. Och Den andra som vi skulle titta är av de godkända, de har samtliga som är 32 poäng. De som är underkända, så då har de 21,5 poäng. Och sen samtliga är 29. Men kom ihåg att det här handlar om en person bara. En person har medelpoäng. Så. Eh, så om det är totala vi pratar om, alltså totala poäng vi måste också multiplicera med hur många elever som har tagit eh, provet. Då Då kallar vi den här för två. Sen vi ska lösa ut ettan, och då, Lösa ut u om ni vill. Så har vi, eh, Eller g om ni vill. Så Om ni vill lösa ut u, så ska vi göra minus g. Minus g där. Så har vi U, uh, lika med 840 minus g. Där är inte 6, alltså g. Förlåt om det är otydligt, Min g är otydligt. Där är g. Inte, inte. Här. Oh, inte 6. Och då brukar jag kalla det här för 3. Så set in, säger jag. Sätt in. 3 i 2 Därför har vi har använt 1. Så vi måste använda 3 nu. Äh, Nej, 2 nu. Så vi har 32 g godkända. Plus 21,5 icke godkända. Vad är p där. Det, var i U. där? Det ska vara y. där. Det ska vara y den här. Så jag ändrar. Det ska vara U. Oj, oj, oj. Vad hade jag? Hoppas att det är den. U. Nej, det var inte Ja det. det spelar ingen roll. Okej, okay. 21. Multiplicera. 21,5 multiplicerar. 21 U är 840 minus G det är lika med. Den totala för den har vi 29 multiplicerar med 840 så blir det 24 360. 24 360 och då har vi 32 G plus 21 gånger 840 gånger 21 5 så har vi 18 18 och minus 21,5 G eller med 24 Och då har vi minus 18 060, minus ,060 e 32, 32 Minus 21,5 så får vi 10,5. har vi 10,5. G är lika med. Och den här måste vara 003. Sen 14,6. 6300. Dividerat med 10,5. 10,5. Och de godkända måste vara Godkända måste vara eh, Vad blir det? 6300 Dividuerade med 10,5 Så får vi 600 elever som är godkända. Nej, jag gör det med G. <laughs> Alla. Eh, 600 ska det vara som är godkända. Det vill säga resten Stycken. Rest, resten är underkända. 840 Minus 600 Så so får vi 0, 4, 240 som är underkända. Så so har vi godkända som är 600 stycken och underkända som är 240 stycken.